allihopa! Jag tänkte vi skulle ha en liten historielektion här. Socialdemokraternas goda förhållanden med Nazityskland ledde till att andra världskriget och förintelsen förlängdes mycket mer än vad som var nödvändigt. Trots USAs och Englands invändningar så insisterade det svenska etablissemanget på att fortsätta sälja råvaror som järnmalm och kullager. Leveranser som var avgörande för Tysklands krigsföring. Det är även värt att påpeka att det inte bara rörde sig om järnmalm. Tungt vatten var en sällsynt komponent under andra världskriget och viktigt för att kunna göra atombomber. När Hitlers fabrik förstördes av norska motståndskrafter saboterades även hans planer på att skaffa sig ett domedagsvapen. Men då var Sosse-Sverige snabba med att skicka material så att Hitler kunde bygga en atombomb fort och glatt. Lyckligtvis kom han aldrig så långt. Men det säger ganska mycket om dedikationen där. Och trots att många dokument förstördes i efterhand har det också avslöjats på senare år att Sverige hade 14 hemliga koncentrationsläger under 40-talet. Där man fängslade åsiktsbrottslingar som ansågs vara statsfientliga element. Detta gällde diverse antinazister såväl som tyska desertörer. Allt utan rättegång. Högst delaktig i utformningen av allt det här var socialdemokraten Tage Erlander som senare blev statsminister. Värt att påpeka är att i typisk kappvändaranda så började Sverige att frige dessa åsiktsbrottslingar när krigslyckan för Hitler vände. Och istället bör man fängsla nazister och antikommunister när man trodde att Stalin skulle bli vinnare. Gud vad typiskt svenskt! När judiska flyktingströmmar ökade i slutet av 30-talet så krävde Sosse-Sverige att judar ska få särskilda pass. Detta så att de kan särskiljas från tyskar, nekas inträde och asyl. Man gick så långt som att hota med viseringstvång för alla tyska medborgare om det inte gick att skilja tyskar från judar. Det var alltså tack vare Socialdemokraterna som den historiskt kända judestämpeln i deras pass kom till. Svenskar gillar ju för sig att skryta om att vara ett föregångsland och ja, det kan man verkligen säga här va? Och idag kan vi läsa en massa skandalrubriker om SSU-skandalen där Socialdemokraterna med full kännedom tillät islamistfalangen och lät dem hållas. Så det verkar föreligga någon slags mönster här. Sen får vi inte glömma hur Aftonbladet intog en tyskvänlig hållning från 30-talet ända fram till 1943. Många positiva artiklar skrevs om Hitler och hans judeplan under den här tiden, vilket man kan hitta ifall man går igenom Kungliga bibliotekets arkiv. Tidningen ville inte gå emot strömmen då många i Sverige sympatiserade med Tyskland. Värt att nämna är att den svenska kommunisten Ture Nerman dömdes till 3 månaders fängelse när hans tidning ansågs vara för kritisk mot Hitler. Så det säger en hel del om det svenska etablissemangets hållning på den tiden. Dessa är bara några få av de mörka bitarna i Sveriges historia som har grävts fram tack vare duktiga historiker och duktiga journalister. Och nu kan vi lägga till Aron Flam på den listan då han har släppt en bok nyligen som visar att samarbetet mellan Sverige och Tyskland gick ännu djupare än vad som tidigare har setts till. Bland annat går boken igenom hur svenskar och tyskar fritt kunde arbeta i varandras länder, hur Wallenbergs företag fortsatte leverera kullager till Tyskland långt in i krigets slutskeende trots enorma påpressningar från England och USA, och hur Sverige försökte ogiltigförklara den allierade segern över Tyskland. Dessa är bara några av de heta potatisar som berörs i Aron Flams bok, och med det så vill jag välkomna er till andra avsnittet av Blattens bokklubb. Första avsnittet kan ni hitta på min andra kanal. I detta avsnitt så tänkte jag att vi skulle gå igenom skandalen som är åtalet mot Flam och även vad som gör hans bok läsvärd på ett djupare plan. Men först, om du vill att SVT ska få panikångest, donera gärna via min Patreon, Subscribestar eller Swish. Se till att bokmärka min hemsida som en backup och joina mig gärna på Discord, då det och Patreon är enda ställena jag orkar engagera med följare nu för tiden.
Glöm inte att fylla i notifikationsklockan så att det blir högre chans att du ser mina uppladdningar. Oavsett kan du komma ihåg att jag laddar upp varannan vecka, så håll utkik och dubbelkolla gärna kanalen på egen hand ifall det skulle skita sig, för det händer att även notifikationer krånglar ibland. Nu ska vi fortsätta med videon. På grund av omslaget till boken så åtalas Aron Flam nu för upphovsrättsbrott. Och han kan bli skyldig runt 1 miljon, allt som allt. Kvinnan som driver museumet, som äger tigerillustrationen och även representerar museumet som advokat, har sagt i polisförhör: jag tror han är engagerad i NMR. Och jag tror att han varit inblandad i AFS-användningen. Varpå Flam svarar: jag tror inte de har många judar som medlemmar. Nej, det hör ju inte till nationalsocialismen att omfamna judar direkt. Så väldigt imponerande föreställning du har fått till där. Det är inte konstigt att folk har fått för sig att det här åtalet är av politisk karaktär. Det är en attraktiv berättelse ändå. Den förtryckande sossestaten som vill tysta kritiken mot deras smutsiga nazistsamarbete, eftersom boken totalförintar myten om svensk neutralitet och därmed även Sverigebilden om en humanitär stormakt. Det låter rimligt. Problemet med det narrativet dock är att bara någon månad innan Flams bok åtalades så gjorde museumet samma sak mot en kommun för att de ritade en jävla tvättbjörn. En blågul jävla tvättbjörn. Det här rörde sig alltså om en kommun i Skåne som lanserade en kampanj för att få folk att vara extra försiktiga under corona. De gjorde en tvättbjörn i blågula färger som anspelar på den svenska tigern, och museumet hörde då av sig direkt med klagomål. Och innan det har det här museumet dragit försvarsmakten inför rätta i en 11 år lång rättetvist om tigerbilden. Men faktiskt så skrev Rebecca Uvell en väldigt bra granskning av museumägaren med flertalet exempel som visar på en lång historia av copyright-åtal. Bland annat mot ett statligt museum. Det här verkar alltså röra sig mer om vad man i USA skulle kalla något slags patenttroll än en politisk hämnd. Missförstå mig inte här. Jag är helt övertygad om att Stefan Löfven sitter och skadurunkar åt precis varenda artikel som handlar om sorgen i det här boksläppet. Han smeker prinskorven. Okay? Han ger den här lilla korven mer omtanke och välfärd än någon pensionär har fått som gjorde misstaget av att gå och bli gammal i Sverige. Det finns ingen tvekan om detta. Det är inte vad jag argumenterar emot här. Och jag hade kunnat lägga 20 minuter till på att prata om den här prinskorven. Men jag tänker inte göra det. För att jag är en professionell invandrare som utför en tjänst för samhället. Så jag måste vara objektiv. Jag kan inte bara prata om sånt som jag tycker är intressant. Jag kan inte bara göra vad jag vill. Jag måste vara anständig och objektiv. Grundproblemet här är Sveriges absurda copyright- och patentlagstiftningar snarare än socialdemokrater. Det här är ett problem som inte börjar med och heller inte lär sluta med Aron Flam. Det finns en djupare konflikt mellan copyright och yttrandefrihet som borde belysas här. En konflikt som kommer bli allt mer tydlig i och med informationssamhällets och internets framväxt. Det gäller bara att kolla på artikel 13-skandalen ifall man vill ha ett färskt exempel på hur sånt kan utspela sig. Och det här är någonting som Piratpartiet har varit väldigt före sin tid med. De har varnat för det här väldigt länge. Hela internets tillväxt grundar sig på att kunna dela material i kreativitetens ändamål. Sånt här sabbar inte bara för satir, det sabbar också för allmänbildning och kunskapsbildning. Tro det eller ej, men SVT har gjort väldigt många grymma dokumentärer över åren som verkligen fångar samtidens problem. Jag tänker på Uppdrag granskning när de gick in i moskéer, eller Politiker utan mål, eller Ekonomernas skuld. Alltså det här är bara några exempel på toppen av huvudet, men det är verkligen riktigt bra samhällsreportage som bara finns på deras hemsida i en väldigt begränsad tid och sen försvinner de. Och så får man hoppas att någon antingen har laddat upp det på YouTube eller så försvinner viktiga samhällsreportage helt och hållet.
Vad är poängen med det? Tvärvändningen kom ut för något år sedan och var väldigt intressant. Det visade det politiska hyckleriet kring migrationsfrågan. Och nu går den inte att se någonstans längre. Vad är poängen med det? Om det inte vore för YouTube så hade jag inte kunnat kolla på gamla avsnitt av Heja Björn. Så jag menar, det är ganska... ha det i åtanke här. Det är ganska allvarliga grejer vi pratar om här. Den större poängen jag vill göra här är att om detta skulle sluta med en fällande dom så innebär det att Sverige verkligen inte har någon yttrandefrihet. Då parodier och anspelningar kan ses som förbjudna. Man förbjuder alltså rätten att reagera på andras verk. Och inte ens landets egna myndigheter går säkra med sådan lagstiftning. Inte ens när man försöker driva en sund kriskampanj som går ut på att tvätta händerna. Flam riskerar nu runt 1 miljon i böter, kanske mer. Bara att tvingas möta ett sånt potentiellt scenario garanterar många sömnlösa nätter och diverse ångeststörningar. Så det är inte lite vidrigt hur man behandlar den som försöker utöva satir i Sverige. På sätt och vis har han redan bestraffats för sina handlingar. Den saken är klar. Och jag uppmanar folk att stödja yttrandefriheten via hans Swish eller att beställa boken via hans hemsida. Jag kommer länka sätt att stödja Flam i videobeskrivningen, så titta gärna där efter videon. Ett annat problem är att ett samhälle som inte har råd att utreda våldtäkter, inbrott och skottlossningar på grund av resursbrist tydligen har en massa tid att slösa på att utreda brott utan offer. Nyligen så bestämde sig Socialdemokraterna att skärpa straffen för grov upphovsrättsbrott. Men de har fortfarande inte gjort någonting för att skärpa straffen för alla våldtäkter de har importerat. Så ganska sjuka prioriteringar där. Fast å andra sidan är det här ett ganska sjukt samhälle, vilket är precis vad Aron Flams bok handlar om. Historierevisionism är verkligen ett ärketypiskt svenskt drag, vilket inte minst blev tydligt alldeles nyligen när Stefan Löfven totalvänder om invandring och brott och hävdar att hans regering har lagt om migrationspolitiken, vilket inte stämmer. Det har kommit nästan 500 000 invandrare till Sverige sedan gränserna stängdes 2015. Någonting man i princip aldrig ser svenska politiker göra är att be om ursäkt och äga sin historia. Det är en långvarig tradition vi har i det här landet som sträcker sig ända bak till 30-talet. Det är ganska intressant att Flam fick djupdyka i amerikanska arkiv för att många svenska dokument förstördes efter att kriget tog slut. Annars hade man ju inte kunnat bygga en nationalberättelse som är helt falsk. Det fanns alltså aldrig någon slags neutral hållning att tala om. Socialdemokraterna har gjort mer för att möjliggöra nazismen än vad SD någonsin har. Så det är inte lite mycket projicering som pågår när ena partiet ska anklaga det andra för deras nazisthistoria. Socialdemokraterna bokstavligt talat förlängde andra världskriget och förintelsen och såg till att väldigt många liv gick till spillo helt i onödan. Det är aningen värre än järnrörsskandalen, men vilket har du fått höra mest om i media? Man ser ofta invändningen att Sverige var tvungna att kacka åt nazisterna, för annars hade vi också blivit ockuperade. Men Sveriges krigsmakt var större än Danmark och Norges tillsammans. Och ändå hade de större stake än Sverige. Och trots att de ockuperades så ledde det inte till någon nationell katastrof. Det är rika, välmående länder än idag. Till och med mer än Sverige hade man kunnat säga. Så det gör det ganska tydligt att hållningen under andra världskriget inte direkt hade med praktiska skäl att göra. Det kanske snarare hade med ideologiska skäl att göra. Trots allt var det socialistiska Sverige som Hitler inspirerades av. Jag märkte något intressant när jag gick igenom kommentarsfältet till Flams senaste intervju på Hur kan vi-podden. Man ser ett antal resonemang likt det här. Vem bryr sig om vad Sverige gjorde under andra världskriget? Det här är bara ännu en till antisvensk person. Det sista vi borde göra nu är att prata om det. Ha! Ja, det var givetvis inte svenskarnas slit som byggde Sverige, va? Om Flam inte gillar varken Sverige eller svenskarna så kan han väl packa sina väskor och flytta härifrån. Det här är då en av de många problemen med etnoautism.
När man har en politisk rörelse som går ut på att förvandla etnicitet till religion så kommer man göra sig själv ganska jävla kass på samhällskritik och självdistans. Notera att vare sig det gäller den supersamhällskritiska extremhögern eller den supersamhällsälskande medelklassen som utgör sossevänstern, så är attityden precis likadan. Sverige är bäst, svenskarna är bäst. Har du något dåligt att säga om vårt land så är det bara att flytta härifrån. Den kommentaren har jag fått många gånger, vare sig det är från miljöpartister eller rena nazister. Intressant slump där, va? Det är helt rimligt att tycka att Flam är något av en hycklare när det kommer till nationalism, individualism och kollektivism. Det har jag själv berättat för honom när jag gästade hans podd. Men så pass historieforskning gäller så är det här en utmärkt bok med goda referenser. Från USAs arkiv då, eftersom Sveriges råkade gå sönder. Men det här är inte bara en uppgörelse med den enorma lögnen som Sverigebilden är byggt på. Det här är inte bara en så vass uppsats om Socialdemokraternas smutsiga historia att det hade gett Jimmy Åkesson råbånge. Boken är dessutom en utmärkt idéhistorisk granskning av den svenska kulturen. Flockdjursmentaliteten. Han fångar verkligen de olika mekanismerna som driver PK-samhället och knyter historien till vår samtid. Det finns ett genomgående tema inom svensk politik av toleransen inför det intoleranta. Då var det nazismen och de senaste decennierna har det varit islamismen. Det blir därför bara naturligt att historien kopplas till nuet och vi får en kulturkritik av statsindividualismen som har gjort allt detta möjligt. Ett kulturfenomen som går ut på människooffer i godhetens namn. Jag älskar förresten hur han letar fram en studie som visar att svenskar är väldigt ointresserade av hånhumor. Vilket då även förklarar varför de är så kassa på att begripa satir. Statsstyrkan producerar ett oerhört torrt, skitnödigt, snobbigt folkslag, vilket jag har haft erfarenheter av hela min karriär. Varje gång man drar ett skämt i Sverige så förväntar sig folk en instruktionsmanual. Allt ska puttenuttigt förklaras och formuleras försiktigt och tydligt, övertydligt gärna, så tydligt som möjligt, i sån grad att humorandan till slut bara dör ut. För att den typiska svensken får sin uppfattning från myndigheter. Tack och lov att det finns otypiska svenskar då. Det här är ett väldigt byråkratiskt folkslag som inte vågar slappna av och bara se saker för vad de är. Det är därför en av mina högsta målsättningar med min kanal alltid har varit att bara lära folk att skratta och inte ha sån jävla prolapse hela tiden. Naturligtvis är det också en klassfråga det här, då medelklassen har avsevärt större finhetskomplex än den avslappnade arbetarklassen. Men medelklassen är abnormalt stor i det här landet och definierar etablissemangets mediekanaler till stor del. Vilket för oss till en av mina kritikpunkter med boken, nämligen språket. Om du har tänkt att skriva en så här viktig bok som är så angelägen för varje svensk medborgare som har tänkt att rösta, varför då skriva på det skitnödigaste sättet möjligt? Det blir nästan som att man måste ha en andra bok för att orka med språket i den här boken. Jag förstår att Flam försöker imponera på den framtida eliten här. Han skrev inte en bok för vanligt folk. Å andra sidan är det väldigt viktigt att vanligt folk läser den här boken, även ifall de måste googla massa ord och ha tålamod med ansträngda formuleringar. Jag säger bara att man hade kunnat behålla den intellektuella skärpan med ett enklare språk. Det är krävande läsning det här, men just därför är det också viktig läsning. Att försöka definiera en kultur är alltid svårt. Men här kan man säga att Flam har sammanfattat det mörka kollektiva undermedvetna i den svenska jantelagen. Visst hade man kunnat skriva mer om positiva aspekter med svensk kultur, men det kanske inte är det mest relevanta när man ska bedriva samhällskritik och förklara hur vi befinner oss i en PK-psykos. Vissa kommer reagera på att en stor del av boken handlar om antisemitism.
Jag har sett folk beskriva det som ett långtradigt ämne och jag kan förstå att det kanske låter tråkigt och irrelevant för gemene svensk, men det finns en viktigare poäng i detta. Antisemitism har alltid förekommit i socialistiskt styrda länder. Dels handlar det om att förklara vänsterns allians med islamisterna ur ett djupare idéhistoriskt perspektiv, som inte bara handlar om valboskapstaktiken. Det vill säga att vänsterns starkaste väljarfästen är antingen utanförskapsområden eller Södermalm. Och dels handlar det om att förstöra bilden av vänsterns perfekta godhet och förklara ett större mönster som man ser över världen. Varenda land som hatar judar är helt åt helvete ekonomiskt och demokratiskt. Vad har alla länder i Mellanöstern gemensamt? Förutom Israel. Och vad har alla östeuropeiska före detta kommunistdiktaturer gemensamt? Att skylla på juden är den ultimata försvarsmekanismen för den som inte klarar av att tävla med juden. Ett samhälle bör definieras i hur de förhåller sig till judar. Just för att judar är utmärkande. De har en stark utbildningskultur och de är helt klart överrepresenterade som Nobelpristagare. Israel är dessutom den enda demokratin i Mellanöstern och ett fantastiskt land vars forskare bidrar med grymma uppfinningar till resten av världen. Den som är sansad och genuint vill förbättra sitt egna samhälle tittar på allt det här och funderar på vad man kan lära sig av judarna. Medan den som är misslyckad tittar på allt det här, tittar på judarnas framgång och skyller på judarna för allt som är fel i världen istället för att låta sig inspireras. Det är lite därför Flam tjatar om det så mycket och det är därför det är värt att ha tålamod med de delarna av boken. För att inte kunna tolerera juden är detsamma som att inte kunna tolerera lyckad kapitalism. Och det är just i detta man finner vänsterns största ideologiska rasistiska fallgrop. Det är därför han inkluderade en relativt okänd antisemitisk essä av Karl Marx. Och det är därför Sverige hellre ställer sig på islamisternas sida än med Israel. Faktum är dessutom att även om Israel inte hade funnits så hade varken Saudiarabien, Jordanien eller Syrien respekterat Palestina. För alla de muslimska länder som omger Palestina ser inte palestinier som ett riktigt folk heller. Så att låtsas att Israel-Palestina-konflikten beror på Israel eller judar är att göra sig medvetet okunnig. Det är en ursäkt som islamister använder sig av. Sammanfattningsvis, du behöver inte hålla med Aron Flams politiska läggning som liberal för att kunna ge cred till en objektivt bra samhällsdissekering. Han fångar verkligen de mörkare bitarna av svensk kulturmentalitet här och jag ger denna 4 av 5 blattar. Minuspoäng för det skitnödiga språket, men orkar du dig ta igenom denna så är det helt klart läsvärt och ger många tankeställare. Tack för att du tittar så här långt.